Hej Fredrik Reinfeldt! Jag lade mig på! Det är jag med! Den lilla fondukur! Jag gör av och jag menar! Jag donerar pengar till fattiga! Snyggt att göra! Vad är det? Nej, vad är det för plåtburk? Vad är det? Vilken negerkuk! Och det? Samma sak som vi känner omfält! Den där gulliga burken då? That's where I keep my drugs. Beat.